Jag tänkte spela en skänklåt som är komponerad av en spelman som heter Paul Olle. Han bodde i Östbjörka utanför Rättvik. Och jag har vid ett tidigare tillfälle, en tidigare inspelning. Ja, nu minns jag. Det var Paul Olles 13:e dags marsch som jag har spelat in på fjol. Jag råkade hamna på en konsert där Paul Olle spelade med sin dåvarande elev Johnny Solig, som senare då blev min fiollärare. Men under den konserten så bestämde jag mig, jag ska lära mig att spela fiol. Och det är ju alltså ett pågående projekt. Det har pågått i 30 år och jag är inte klar än. Och det här, det har väl pågått i 50 år och jag är inte klar än. Men nu ska jag försöka att göra lite rättvisa åt Paul Olles skänklåt till Astrid. Den går i G-moll. Men jag ska förklara den ackord lite senare. Jag ska spela låten först. Önskar mig lycka till. Thank you.
finaste låtar jag vet. Jag ska titta lite igen. Vad gör jag? Jo, jag har en G-mollskala. Alltså en harmonisk G-mollskala. G5, G utan bass. Där kommer basset. Och sen C-moll, F med C i basen. Bass maj 7. Och så dämpar jag bort allt utom basset och så ett svagt A. Och sen G5. Där kommer bass. Som gör att det blir moll. Och så ett B. Och så brukar jag ta det här basset, så drar jag strängen lite så jag får lite blues feeling. Och så D. Och på slutet brukar jag hålla ut så mycket jag törs.
Som du märker är det här en låt som bygger mycket på känsla. Jag har nog aldrig någonsin spelat den likadant. Det här var dagens version. Lycka till med din. Det vore jäkligt kul om jag fick höra den någon gång. Vem vet? I dagens tekniksamhälle. Okej, vi säger så för idag. Tack för idag. Hej då.